Så var det dags igen, ett nytt poddavsnitt med Dennis och Katta här från vår lilla studio Kulturhuset Ax. Välkomna med! Välkomna med! Tammikuuteke loppuan ja me vaan podataan! Näin on! Tervetuloa mukaan! Tänään padelturnausta uutisia ja vähän muutakin! Ja hörni, som Dennis sa så blir det ett reportage från en padelturnering. Nyheter och vad är det nu då? Och så lite annat smått och gott, precis som en pedersörepodd ska vara. Jajamän. Och i helgen, Katta, så var ju välfärdsområdesval. Alltså, det är nog ett lång namn. Ja, det är nog. Nå, hur som helst. Nu var du väl att rösta? Klart jag var. Jag uppfyllde min medborgerliga plikt och min kandidat kom in med råge. Så jag är riktigt nöjd. Hör du få se vad de som fått det här förtroende har för stora uppgifter framför sig. Men det är ju bara att säga grattis. Och stort lycka till i kommande uppdragen. Och hur var det med dig, Dennis? Var du att rösta? Jajamän, jag var förhandsrösta här redan vid kommungården. Jag var ju så himla praktiskt. Jag var över dit och hämtade lite kontorsmaterial och på samma gång så var jag bara att gå rakt in i båse och avlägga sin röst. Och jag är nöjd också för även min kandidat som kom in med god marginal. Ja, men hör då. Det är ju viktiga frågor för oss alla som ska bollas fram och tillbaks. Mm, så är det. Och där byggde du faktiskt en riktigt snygg åsnebrygga till att presentera vårt inslag genom att säga att det ska bollas fram och tillbaks. Vad menar du? Nej, men jag menar ju det här med padelveddu. Där åker ju bollar fram och tillbaks, minsann. Tänk vad stort padel har blivit på kort tid. Det är helt otroligt. Jag vet, jag kollar faktiskt på det här och det finns över 600 padelhallar i Finland. Så nu flyger det ju bollar minsann. Och så även i Edsevi och dit ska vi nog få på turnering, så hör ni, häng med. Nåja, nu har Pedersöre-podden anlänt till Edsevi padelhall och här har jag just fått vara med om en spännande match i Mattsson Paddle League. Och jag har med mig några som jag ska intervjua lite här i hallen ikväll och först så är det Rickard Björkel som är, vad ska vi säga, hallansvarig för Edsevi padelhallen. Välkommen med Pedersöre-podden. Tackar så mycket. Jag tänkte börja med att fråga som så, vem riktar sig paddel för? Ja, egentligen precis allihopa. Här är faktiskt så det funkar. Kundgruppen är i princip allihopa. Vi har till och med haft det som har suttit i rullstol som har börjat spela. Ja. Så det säger ganska mycket om mig. Absolut. Hur har verksamheten kommit igång här då? Riktigt bra, över förväntningarna faktiskt. Ja, det märker man faktiskt för de gånger som vi har varit här och spelat så har varit alla tre det här planer så har varit fullboka hela tiden. Ja, vi får nog vara jättenöjda. Skilt kvällstid mellan 5-10. Så i princip så varje kväll är det nog nästan fullboka. Det är klart att inte 100%, men just kvällstiden var jättebra. Kul. Nå det här, hur bokar man in sig här då? Alltså här via Matchi finns en app som heter Matchi. Och så har vi också en hemsida, så jag går via hemsidan. Så här ändrar via hemsidan eller så laddar man in den här matchappen. Så här är enkelt som helst. Man behöver inte egentligen en smarttelefon heller. Det går lika enkelt via hemsidan. Och hemsidaadressen är kanske www.edsevupadel.fi. Edsevupadel i ett ord. Ja, precis. www.edsevupadel.fi. Vad behöver man för att spela paddel då? No, i vår hall behöver man inte egentligen någonting. För det finns utrustning, det finns racketar och bollar som man får låna helt gratis. Så egentligen så ett par bra skor egentligen. Jag behöver inte ens vara inne skor. Det går också med vanlig länketossar om de är rena och snugga. Så då fungerar det hur bra som helst. No, vilka tider är det som gäller här? Vad har ni för uppehållningstider och priser kanske på samma gång? Om vi börjar med uppehållningstider så har vi öppet 24-20. Så att det är bara att boka dygnet när man blir sugen på padel. Och dagstid har vi 26 euro i timmen och kvällstid 32 euro per timme. Och kvällstiden börjar från 15.00. Och då ska jag bara specificera det här per timme är ju då att man betalar ett totalbelopp då på det och så är man fyra som kommer att spela då. Yes. Ja, absolut. Att 32 euro per fyra. Så att det är många för som sa att det tyckte var dyrt. Så jag jämför med mig själv, jag spelar ishockey förr, så jag konstaterar att det är egentligen löjligt billigt. För man behöver inte någon utrustning, plus att jämför man med hockey till exempel, så kostar ju hallhyran samma, plus att jag kan få 5 hockeymiler på en säsong. Så det är ganska billigt sist och slutligen.
Nå, om man bokar in sig där, hur går en bokning till alltså när man kommer hit? Då är det någon på plats som öppnar dörren eller vad har ni för system? Nej, alltså när man bokar så får man ett bekräftelse-mail. Och i mailen så får man en kod som aktiveras. 40 minuter före man har bokat och 40 minuter efter man har bokat så är koden i kraft. Så man bara slår en koden vid dörren och slipper in. Det finns ingen personal på plats. Tack Rickard. Ja, som jag sa här tidigare i intervjun så pågår ju Mattsson Padel League för tillfälle och här har jag med mig David Karlsson som är ena halvan av två kronor. Den andra halvan så är Pontus Backlund vår idrottssekreterare, men han har varit med så många gånger i podden så han får ta paus idag och istället så gör vi en intervju med David. Jaha David, hur är det när jag just spelar match här? Ja, först och främst en ära att vara med. Härligt. Upp och ner självklart. Det är underbart att spela paddel. Det kan jag nästan aldrig säga att det är tråkigt. Men vi förlorar ju så det är lite tungt. Och visst var det så att det var er första match som ni förlorade här? Precis. Första förlusten någonsin i seriespel. Så det är jobbigt. Men andra laget, de var ja, fantastiska. Så det är... De ska alla ära och krädda att de körde över oss helt enkelt idag. Berätta lite här alltså. Jag vet ju om att du kommer ursprungligen från Sverige, Stockholm. Men du kom hit till Finland för ett bra tag sedan. Hur hittade du hit? Det blev studier först och främst jag kom upp hit för. Och jag skulle göra den här Wildmark Guides-utbildningen här i Kronoby. Och efter det så hittade jag tillbaka till fotbollen och sen fortsatte jag hitta fru och har fru och tre barn så har man blivit kvar liksom. Så nej, man har hittat sitt liv här. Och det är skönt att padden äntligen hittat hit. Exakt, jag tänkte just säga att du har hittat ditt liv och du har hittat padden också. Hur kommer det sig att du blev intresserad av just paddel och vad var det som var så lockande med det här? Jag har hört jättemycket från där jag är ifrån, Stockholm, att det har ju varit jättemycket snack om paddel i ungefär 5 år, 6 år, till och med mer har mer och mer kommit. Och så har jag undrat, vad är det för någonting? Och så tänkte jag, sen såg jag det och så tänkte jag, man borde nog öppna en paddelhall här. Så ett år senare så hade det satt fart. Så och då var det fullt ö. Så tänkte jag, Och då var det Kokkola då som jag spelade först och sen så Pontus då fick in mig på den här sidan och så var vi här och spelade med ett gäng från Kokkola också och sen ja, så har man varierat här emellan hela tiden. Och jag menar, första gången jag spelade, jag menar det är det bästa sporten jag vet just nu. Okay. Det är ju nästan bättre än fotboll. Gud fråga, slår det fotbollen? Ja, jag skulle nog säga att just nu så tar jag det här. Alltså. Hur många gånger per vecka spelar du då, eller ni? Jag vet inte om du alltid spelar med Pontus eller om du spelar annars också. Men blir det här många gånger per vecka, eller? Ja, jag försöker undvika Pontus. Men vi spelar ibland träningsmatcher och vi spelar seriespel då. Men sen så har jag lite olika grupper som jag försöker fråga ibland om vi ska spela och olika WhatsApp-grupper som man kan gå med i och på olika nivåer och sådär så, och det är också för dem som vill börja och sådär. Det är lätt att kanske försöka gå med i sådana här grupper som, det finns många grupper som är så här, över 20 stycken som är och så kan man bara fråga runt om det är någon som vill spela. Så är alltid någon som vill spela nästan. Nå, avslutningsvis här nu i intervjun David, vad har du för hälsning till sådana som är intresserade av att börja spela paddel och vill testa på? Ja, men det är just det. Våga testa. För jag tror inte många som avslutar utan att fortsätta. Det är ett stort vad ska man säga, man bara känner att man vill ha mer och mer när man har testat det. Och just det där att man kan ta någon som man vet kanske är på samma nivå och hitta några. Du kan ju fråga runt, för i slutändan så blir det att man kan, ja, som jag kan skicka iväg ett mest till någon jag inte ens känner nu och bara spela 7 på söndag och så får man tillbaka, ja, jag kan, jag är ledig. Och så kör man, så blir det. Och jag vet ju att det är några som är
borta och kanske bor i Helsingfors och kommer på arbetsresa, så skickar de ut bara allmänt i vår, i olika grupper, och så är det någon som är sugen på att spela. Så jag har man 4 stycken som spelar, och så lär man känna lite vilken nivå, och så blir det ännu roligare. Och ja, just den, testa verkligen, testa. Så var det dags för nyheter, och vi börjar med välfärdsområdsvalets resultat i korthet. Österbottens välfärdsområde har nu 59 nya fullmäktige medlemmar, varav Pedersöre fick in 5 representanter. Det nationella valdeltagandet var 47,5% och i Pedersöre 62,8%. Aluevaalien tulokset ovat nyt valmiit. Pohjanmaan hyvinvointialueen aluevaltuuston on valittu 59 valtuutettua. Pedersören kunnasta meni läpi 5 edustajaa. Koko maan äänestysprosentti oli 47,5. Pedersören kunnassa ääntään vaaleissa käytti 62,8%. Och en arbetsgrupp utreder alternativ för skolnätet. Utmaningen ligger speciellt i att de svenskspråkiga eleverna i Edsevö minskar och det krävs lösningsmodeller. Samtidigt ökar trycket inom småbarnspedagogiken. Byamöten kommer att ordnas i aktuella områden för att Pedersöreborna ska få möjlighet att ge sina synpunkter på situationen. Työryhmä tutkii vaihtoehtoja kouluverkostolle. Haasteena erityisesti on se, että Edsevön koulun ruotsinkielisen koulun oppilasmäärä vähenee. Samaan aikaan päivähoitopaikkojen kysyntä on suuri useilla alueilla. Työryhmä järjestää myös kylätapaamisia kyseisillä alueilla, jotta pedasöreläiset saavat tilaisuuden antaa näkemyksessä tilanteesta. Startskottet för Axåkers skola har gått. Entreprenadavtalen undertecknades den 14 januari och byggarbetet inleddes den 17 januari. Entreprenadkostnaderna uppgår till cirka 17,5 miljoner euro. Perjantaina 14. tammikuuta allekirjoitettiin Axåkersin skolanin urakkasopimukset. Rakennustyöt alkoivat 17. tammikuuta. Rakennuskustannukset ovat yhteensä noin 17,5 miljoonaa euroa. Och nu till tekniska avdelningen som har flyttat tillbaka till kommungården. Renoveringen av kommungårdens gamla del är klar och tekniska avdelningen och landsbygdskansliet har flyttat tillbaka från de tillfälliga lokalerna i Lövö. Kunnantalon vanhan osan saneeraus on valmis ja tekninen osasto ja maaseutukanslian henkilöstö on muuttanut Lövöstä takaisin kunnantalolle. Sportis är tillfälligt stängt för vuxna på grund av restriktionerna. Pausen pågår fram till den 3/2. Motion och föreningsverksamhet för personer under 18 år kan fortsätta utan begränsningar. Gymmet är öppet för individuell träning. Sportis suljettu tilapäisesti aikuisille. Ryhmäharrastus on tauolla ja avautuu taas 3. helmikuuta. Alle 18-vuotiaiden liikuntaharrastus jatkuu edelleen. Sportiksen kuntosali on auki asiakkaiden yksilölliseen harjoitteluun. Och då var det dags att söka föreningsbidrag för föreningar och organisationer som är verksamma i Pedersöre. Och i år delar nämnden ut 5 olika sorters stöd. Ungdomsarbete, kulturarbete, idrottsarbete, övriga och coronastöd. Senast den 23 februari vill vi ha din ansökan, ansökningsblanketter och mer info på hemsidan. Och har du frågor så kan du även kontakta Ulrika Stenmark. Kunnan yhdistysavustus on nyt haussa. Avustusta voi hakea seuraavasti. Nuorisotyö, kulttuurityö, liikuntatyö, muut ja koronatuki. Hakuaika päättyy 23. helmikuuta ja lisätietoja sekä hakemuslomakkeet löytyy kotisivulta. Tai jos on kysyttävää, voit ottaa yhteyttä Ulrika Stenmarkkiin. Pedersöre kommun anställer en projektingenjör till Tekniska verket för en period på 3 år. Projektingenjören ska jobba med kommunens fastigheter och med uppgifter som rör gator, vägar,
uteområden samt upphandling och övervakning. Tilläggsuppgifter gör Tekniska verkets chef Yvonne Liljedahl Lund eller vägmästare Stefan Hellund. Sök via Kuntarekry senast den 31 januari klockan 17.00. Pedersören kunta palkkaa projektiinsinööriä Teknisen viraston 3 vuodeksi. Lisätietoja antaa Teknisen viraston päällikkö Yvonne Liljedahl Lund tai tiemestari Stefan Hellund. Hakemukset Kuntarekryn kautta ja hakuaika päättyy 31. tammikuuta. Och vid besök till kommungården och kulturhuset Ax så bör du boka tid för att minimera smittspridningen. Kontakta via växeln eller direkt till den person som du vill besöka. Alla kontaktuppgifter finns ju på hemsidan. Vierailuja kunnantalolle ja kulttuuritalolle ainoastaan ajan varauksella, joko sähköpostitse tai soittamalla. Kaikki yhteystiedot löytyy kotisivultamme. Och kom ihåg att vara varsam, följ instruktionerna och så får vi ha öppna dörrar snart igen. Och det var våra nyheter. Och vad är det nu då? Ja, hör du, det här är det nu då. MI-kurserna startar ju med vissa restriktioner ännu, men så här är det. Barn- och ungdomskurser är fullt igång och så även individuella kurser för vuxna. Från vecka 6 startar även kurser för vuxna med fler deltagare. Och nu är det klart att retorikexpert Elaine Eksvärd kommer den 14.3 till Överesse skola. Och hon berättar om sin resa från att ha blivit utsatt för övergrepp och fram till den starka person som hon är idag. Och nästa är på äventyr med Eva-Lotta. Äventyren finns bakom knuten, man måste bara upptäcka dem. Att sova med barnen i en snöiglo på gården, att paddla över Finska viken till Estland med mera. Vildmarksguiden och skogsmulleutbildaren Eva-Lotta Backman från Helsingfors är 50 år, hon har glimten i öga och älskar äventyr av olika mått. Här delar hon med sig av 30 år av erfarenheter och bilder från när och fjärran. Och det viktigaste av allt är att lära känna sig själv. Det här är tisdagen den 15.2 klockan 18-20. Arrangör Pedersöre MI och pris är 20 euro. Men så bra, och hör ni, gå in på MIs hemsida eller bläddra i katalogen och anmäl er. Och ännu har ni ju lite tid att rösta fram favorit i föreningsgalan som går av stapeln i Essegården den 25 mars. Senast den sista januari vill vi ha din röst, och så här gör du. Sänd in dina nomineringar via en elektronisk blankett på kommunens webbsida senast den sista januari. Och ännu lite info från Galleri Bruno. Om du har bråttom så hinner du ännu inom januari se Nedevetils konstklubbs alster, och i februari finns det verk av den färgsprakande konstnärinnan Gunvor Sarelin Sjöblom i galleriet. Heva he! Heva he! Och det var ganska mycket, tyckte jag. Annars, Katta, har du märkt nu hur snabbt det blir ljusare på dagarna? Jag tänkte faktiskt på det och märkte jättetydligt i förra veckan. Jag hämtade ju barnbarnet Ian 2 dagar i veckan från dagiset Mattisborgen, och det har varit mörkt där runt 4, men ser du, i förra veckan lämnade vi åt tummel i snön en timme då vi kom hem, och det var ljust det. Och vet du, nu är ju härligt att få släppa sig på 5-årsnivå och köra med plastbilar upp och ner för snödriv och ha snö i stövelskaftet och bli högröd om kinder. Alltså, vad billigt roligt. Nej, billigt roligt. Jag skulle behöva kolla med sonen om man skulle vara intresserad av snödrivor och plastbilsäventyr i Sandsund. Hörru, jag tror nog att plastoperioden har farit förbi vet. Ja. Åtminstone tillfälligt, men annars är ni ju snöfantaster. Jo, vi har ju faktiskt blivit mer snöfantaster, måste man säga, de här senaste 2 åren när man inte har kunnat semestra vintertid på varmare orter. Mm. Det här så har resulterat i att vi har ställe börjat åka ganska mycket slalom, och så testar vi faktiskt de här snöskorna som finns till utlåning här vid biblioteket ganska nyligen. Det var en spännande uppfinning, måste jag säga, de här snöskorna. Ja, säkert. Det var bra att det finns att låna grejer på bibban. Jajamän. Men hör du, på tal om slalom. Jag minns en gång för länge sedan så var vi ett gäng slalomnoviser i Lapua i slalombacken,
Och vi konstaterar nog att vi hade hövlat ner halva backen men sträckat sig och bromsat sig före dagen var slut. Så vi döpt oss till Team Erkas huvudtjänst. Ja, jag kan bara säga att i så fall ska inte Timmy fara till Bergö. För då har vi ingen backe att göra reportage om från i nästa podd. Jag lovar att jag ska hålla mig till plastbilar och äge drivorna. Seuraava pedasörepodd vie sinut laskettelemaan Bergöhön. Ja tämä on kahden viikon päästä, joten meidän puolesta kiitos ja moi. Som sagt, 11 februari om 2 veckor då swishar vi ner för Bergöbacken, så häng med oss då och tack för att du lyssnade idag och ha det gott! Hej då! Hej då! Hej då!